skitgillig. Olle, det är en helt annan mentalitet, jag glömde det. Som hej, vad var det jag minns om? Får jag be en allmän uppmaning också? Please listen now. This area is for fighters and coaches only. If you're not fighting or are a coach, please leave this area. They cannot see the mats and it's too many people here. We cannot control. So please leave this area if you're not fighting or if you're not a coach. Also, if you ska fight us and the coach, vänligen lämna här området och gå tillbaka utanför mattområdet. Du kan också se vattagrejen från läktaren. Alex Holmes. Elias. Elias, vilken matta är det? Målvakten från Oskar Enas team. Är du på det? Säkert det. Välkomna ner till invägningen, nu. Det är bra, jobba på den här Friberg. Jag drar armen. Börja bråka nu, börja bråka nu. Du bråkar med det, bort ingenting i onödan, du har en. Nej, det har du fan inte, det är samma fördel. Bråka. Ja, sorry. Ja, han har det till. Och så upp med fötterna! Upp med benen!